Jag har ju varit här några veckor och sett dig dels allt från att ringa hit liksom senap och bullar, men ändå helt övertygad om att ni ska kunna sluta topp 6. Hur går det ihop? Egentligen ska det inte gå ihop. Hur kändes första året att komma in dels på IÖN med supportrarna och i klubben och i föreningen och sådär? Hur kändes första året? En intressant utmaning. Jag gillar att göra saker som jag inte har gjort förut för att få mig att växa. Och sen ska man säga att det åländska folket har varit väldigt välkomnande. Det är Mariehamn är en liten stad och Åland är en liten ö där det liksom allting blir kameralt och allting blir kamratligt, vilket gör att det finns en fin anda över det hela. Så att jag har känt mig väldigt välkommen och det har känts precis så intressant och utmanande som jag hoppades på att det skulle bli. Hur ser du på säsongsinledningen som har varit här nu och klubben du, eller laget du basar över? Laget är en fantastisk samling ambitiösa individer. De vill verkligen med hela sitt väsen och hela sin själ göra saker lite bättre idag än vad de gjorde igår. De lägger verkligen inga fingrar emellan och de vet att det kommer ta liksom törnar och smällar på sin väg att bli bättre. Det är en väldigt, väldigt härlig grupp som ger mig mycket energi. Och det blir ju så, när energi studsar fram och tillbaks, då växer man tillsammans. När jag får energi av deras beteende så kan jag ingjuta energi tillbaka. Och så blir det en växelverkan som blir en spiral uppåt. Så att jag är väldigt, väldigt glad över de individerna och den gruppen jag förfogar över. Och lika så är det faktiskt med tränarstaben. De är också en viktig del av det. Det är inte bara laget utan staben måste också nämnas. Och Ana och Sundis och Nils är där och triggar mig när de behöver. Och de stöttar mig när jag behöver och de utmanar mig när jag behöver. Så att det finns en väldigt, väldigt bra miljö för utveckling och det finns en väldigt bra miljö för goda resultat. Vilket jag tycker också att vi har visat i den större delen av 2021. Vi har en hiccup mot Haka i kuppen som tyvärr också åker med oss in i intermatchen. Men bortsett från det så tycker jag att vi har också på plan och på resultattavlan visat att vi är på god väg i den utveckling som vi själva har sett som en ambition från början. Vad är dina mål med säsongen? Det är att vi ständigt blir bättre. Att vi är bättre matchen mot Haka än vi var matchen mot Kups. Och sen så veckan efter det och veckan efter det och veckan efter det. Och det bryts ner till att vara bättre på den här tisdagsträningen än vad vi var på förra tisdagsträningen. Mycket av det vi gör är återkommande just för att vi ska kunna mäta det. Så att vi ska kunna tävla med oss själva. Så att vi ska kunna ha en tydlig målsättning med varje träning. Många vill måla upp målsättningar över en väldigt lång tid. Jag kanske är för korkad men jag klarar inte av att hålla det i huvudet. Det är mycket, mycket mer påtagligt för mig att ha en målsättning för idag eller för den här övningen eller för det här spelet. Vad vill jag se? Vad vill jag att spelarna ska göra? Vilka beteenden vill jag ska komma fram? För mig så finns det en risk att det blir luddigt i kanterna kring medlen man ska ta sig till kring en målsättning om man sätter den över en allt för lång tid. Det längsta vi jobbar med är 8 veckors perioder där vi alltid återsamlar med spelarna individuellt för att se vad som har hänt under den perioden sett till de mätverktygen och de kriterierna vi sätter för att mäta. Sker en utveckling? Om ja, så på vilka sätt har det skett? Om vi står still, varför? Och om det faktiskt är så att det går bakåt så måste vi definitivt gräva i det. Mer än så klarar inte jag av att målsätta. De som klarar av längre tidsperspektiv än så tycker jag är berömvärt och
inspirerande och något som jag kommer vilja lära mig. Hur ser kopplingen till supportrarna ut, tycker du, som huvudtränare för IFK Mariehamn? Jag uppskattar när de finns på arenan. Jag uppskattar att de stöttar oss när vi gör bra saker. Jag tycker att mot Olo-matchen så var vi verkligen på gränsen till att få hela arenan att verkligen stå med oss, för att de står upp och klappar efter 3-0. Mm. Nu vet jag inte om de står, men jag hör ett taktfast klappande och ett taktfast mantra kring IFK, vilket gör att de börjar känna en identifikation och en samhörighet med laget som får dem att vilja stötta oss över en längre tid. Tyvärr så tappar vi lite momentum i matchen och tappar vi också publiken, för de är inte här för att se oss spela av en 3-0 match. De är här för att se oss underhålla och se oss att visa prov på en ambition. Du är ju också involverad i supportergrupper. När går du med i den första supportergruppen? Ja, vi kan säga så här att vi hade väl en liten intern grupp då redan i division 1 som en liten supportergruppering då av det hela. Och sen har det ju funnits officiella föreningar då, två stycken under årens gång, och då har man ju varit medlem där också. Kanske inte så aktiv just i de föreningarna. Nu har det ju bildats en ny för i år då, där är jag ju mer aktiv då. Mm. Berätta om den. Ja, det är liksom, det är väl kanske någonting som alla lag brottas med, men publiken har ju svårt att hitta till arenorna. Det är tv-matcher och så vidare nu för tiden. Man får alla resultat uppdaterat live och allting liksom. Så var det ju inte förr då. Man måste ju vara på plats för att veta vad som händer. Och vi ska försöka lite här nu, lite tillbaks till gamla goda tiden liksom. Att få lite mera stämning på läktarna, och jag har lite idéer som vi ska prova på då. Och kanske också få tillbaks folket då till arenan. Med en trevligare atmosfär liksom. Fotboll är ju underhållning och när man tar emot god underhållning så har man ju roligt själv också. Då kanske det är trevligare till ha en aktivare publik också för alla. Som också då hjälper laget och stöder laget och ger mera framgångar. Du får reflektera och tänka lite själv. Hur kommer det sig, tror du, att IFK Mariehamn har klarat sig i högsta ligan sen 2005? Tycker jag är en bedrift som är lite underskattad egentligen. Det är otroligt starkt och väldigt få föreningar som har klarat av det. Så att det måste man säga. Imponerande. Det är cred till Peter Mattsson, till kansliet. Jag har haft ordning på den ekonomiska biten. Haft ett ansvarstagande där. Det är en stor beröm till sponsorer och alla samarbetspartner som har stöttat klubben. Det är viktiga saker. Och jag tror att fötterna på jorden och det här familjära, jag tror att det är nyckeln. Det har aldrig liksom skit i sig med det ekonomiska som det har gjort för många finska klubbar, och därför har man varit tvungen att börja om i lägre seriesystem. Utan det har varit fötterna på jorden, en ödmjukhet, hårt jobb som har gjort att man har lyckats ändå hålla en hyfsat hög lägsta nivå och därmed också klara av och hålla sig kvar högsta ligan. Jag har ju varit här några veckor och sett dig dels allt från att ringa hit liksom senap och bullar, men ändå helt övertygad om att ni ska kunna sluta topp 6. Hur går det ihop? Egentligen ska det inte gå ihop. Men nej, alltså jag känner själv också i år så har vi en bra trupp och vi har haft lite otur nu med, eller inte bara lite otur, mycket. Vi har en 6-7 skador, många långtidsskador, så det är lite, det är ju den stora oron nu för mig att det blir för många som är ordinarie som är borta. Men att vi har en bra trupp och jag tror på att vi kan bli topp 6. Så att nej, det är så att det där med att jag kan sätta upp en affisch och jag beställer bullar och jag säljer Petter Forsell eller gör en huvudsponsoravtal. Mm. Men det blir att man är allt i all och liksom, när hjärta är där och man tycker det är roligt så räknar man inga timmarna och det bara rullar på. Så att det är också en tillfredsställelse för mig, inte bara när det går bra på plan. Men om jag gör en ny sponsor så är jag jättenöjd och glad för det också. För
i och med att för min del också, när jag är både vd och klubbdirektör, så betyder det ju att jag har det ekonomiska ansvaret och jag har det sportsliga ansvaret. Mm. Jag har ju hela ansvaret. Så det är samma här, det är två sidor av myntet för mig också. Och då är det den här PR-biten och det är den här sportsliga. Vad är ditt huvudmål med IFK Mariehamn? Och vad har det förändrats med över tid? Varje år så har vi en avslutningssupé när säsongen är klar, där vi bjuder in sponsorer, vi har spelare med fruar och styrelse och alltihop, är 130-150 människor på arkipelag, vår huvudsponsor, och där har vi det efter varje år. Och jag kommer ihåg att där brukar jag hålla lite tal då, sådana öppningstal och sådana här, och prata inför det där. Då brukar jag, sa jag när vi hade varit några år i ligan, att ja, det skulle ju vara en helt fantastisk liten dröm att vi skulle kunna vara kvar om 10 år i ligan, sa jag. Och när det har gått 10 år, så kommer jag ihåg det där och tog upp det, att ja, nu är väl nästa då att om vi skulle vara 10 år till. Så jag menar, mitt mål med klubben är att i grunden att vi ska ha kvar i VKs liga. Det känner jag att det är det viktiga. Men också, det måste finnas en morot och som gör förutsättning att vi ska kunna vara med och utmana de här och medaljerna, gå ut i Europa. Det är återigen jätteroligt att vi skulle kunna göra det. Stor upplevelse när vi har varit i Inter Baku, vi har varit i Odd i Norge och vi var till Legia i Polen, Champions League. Jag menar, få uppleva något sådant igen, det skulle vara helt fantastiskt. Så, och det är inte bara för mig utan för allihop här och för publik och alla ordning. Hur stolta, ja, det är stolthet i det också. Om du själv får liksom reflektera och tänka, varför tror du att IFK Mariehamn har lyckats hålla sig kvar i högsta serien sedan 2005? Fast de är den där humlan. Jag tror att det har att göra med att det är personer på plats som jobbar med hjärta och själ. Och jag vill nämna, alltså det är svårt, börjar man nämna en då börjar man nämna alla, men något som står nära till hands är såklart Olle Fonsell som tyvärr inte är med oss längre. Han är ju Mr. IFK liksom. Och så länge han kunde så var han faktiskt en av dem som kom förbi på träningen och alltid sa ett par ord till spelarna, alltid sa ett par ord till mig och alltid ville på något sätt sprida kunskapen om vad IFK har varit. Och jag menar, det sträcker sig in i mångas hjärtan, vilket jag tror att de spelarna som kommer hit utifrån känner det och vill jobba extremt hårt för att den här klubben ska fortsätta vara den här humlan. De gör det såklart för sin egen skull, för sina egna fortsatta karriärer, men det blir ändå att man spelar väldigt, väldigt tydligt för klubben. Det tycker jag är en väldigt, väldigt stor styrka. Och så är det rätt personer på rätt plats. Peter Mattsson har varit skicklig i den rekrytering som har gjort så att kunna rekrytera ett lag som vinner Veikkaus Liga till den här ön med den här budgeten som finns är beundransvärt. Och sträcker man det då vidare till Donny och till Perra på kansliet och till Sune och till dig Filip, så finns det liksom väldigt, väldigt många personer, eller nej, tvärtom, det finns väldigt, väldigt, väldigt få personer som jobbar väldigt, väldigt hårt för att få det här att funka, och det visar sig vara rätt melodi för den här klubben. Vad vill du att IFK Mariehamn och vad du ska lämna efter dig när du inte jobbar här då? Ser du en framtid där du inte jobbar här? Ja, alltså, jag har haft förmånen att efter att ha haft sådana jobb tidigare civilt, så har jag haft sådana här pensionsförsäkringar. Så jag skulle kunna gå till själv i pension här när jag var 58. Mm. Men då har jag ju sagt att, så nu har jag förlängt mitt jobb här då. Ett år i taget. Nu har jag blivit 58, 9, ja. Det är flera år nu. Och jag har ju sagt så här att den dagen jag känner att jag inte tycker det blir roligt mera och förstås om någon inte vill ha mig kvar här och så här, så är det ju inte problem för mig. Jag kan sluta imorgon om jag vill, för jag har det på det viset att jag kan gå i pension. Men jag har också lovat att jag vill den dagen, liksom, mitt hjärta, det har ju varit hela mitt liv det här egentligen, så att jag vill överhuvudtaget inte se till att det blir något problem, utan den dagen jag känner att okej, nu kanske jag ska gå i pension då, så har jag sagt att jag går inte från ena dagen till den andra, utan jag kommer vara med och jobba in någon annan
person i mitt ställe. Om det sen tar ett halvår eller om det tar en säsong, det får framtiden utvisa. Mm. Men så länge jag tycker det är roligt och vi har möjligheter att kunna vara med och göra det här. Och det är så att i och med att jag inte har så mycket andra, jag har inte kunnat haft tid med så mycket andra intressen, att jakt och fiske och så vidare, så betyder det ju att så länge jag är frisk och min fantastiska fru Silla då också tycker, hon är också idrottsintresserad, att det här är kul och det är bra, så då tror jag nog jag kommer hålla på en bra stund. Men allt är lite beroende på hur det förstås rullar på. Mm. Den här covid-situationen är inte roligt, för ekonomiskt så har ju fjolåret och det här året kommer vi, det blir hårda år, men man måste titta framåt. Vi vet ju med vaccin och allt och sommaren kommer nu, att om vi glömmer det här året så tror jag i nästa säsong så kommer det bli mer normalt. Alltihop. Och det kommer ju redan nu snart bli normalare. Men liksom nästa år så tror jag att vi kan titta på en ganska normal säsong. Och bara det är inspirerande. Men du gillar många bollar i luften, den här positiva stressen, IFK Mariehamn betyder allt. Vad får du energin från då? Vad får du tillbaka liksom? Det är nog det här att jag känner att det är fantastiskt roligt att, vad heter det nu, det är tillfredsställelse att klara av för det första ekonomin när man har ansvaret att ta in alla sponsorintäkter. Det är fantastiskt, eller fel ord, jobbigt att ta in alla sponsorpengar. Det är mycket pengar och det har alltid liggat på mina axlar, så då har det varit jobbigt, men sen när man har gjort det, en fantastisk tillfredsställelse. Sen förstås att när man får in några bra spelare och får ihop truppen och den här gemenskapen man har med alltihop. Så att det är liksom, det är så många, många olika saker som gör att det är så roligt egentligen. Och det är klart att du frågar när jag tänker sluta, jag tänker göra. Jag kan ju tänka mig det, att jag har ju svårt kan jag tänka mig att okej, nu slutar jag då. Men att jag ska liksom sluta, inte följa med, det är helt omöjligt. Så förmodligen, förhoppningsvis kommer jag med, jag kanske kommer med frivilligt i styrelsen eller något annat, att jag är med och hjälper till. För vad jag har gjort hela mitt liv är ju att egentligen hjälpa till. Vi är ju ett aktiebolag, men det är ju liksom lite ideellt jobb som man gör. För jag menar, inte får man ju överhuvudtaget betalt för det man lägger ner. Men jag bryr mig inte om det. Jag jobbar inte för pengarnas skull, utan jag jobbar för... Får du samma kickar idag som du fick 2001 liksom? Av det här att få in sponsorpengar, signa en spelare? Ja, det ska jag säga. Det ska jag säga. Ja. Fotboll, fotboll, match, man live. Jag mintas på läktaren, den i mitten, vi ser på fotboll varje dag. Jag mintas på läktaren, den i mitten, vi ser på fotboll varje dag. Jag mål i bram, jag mål i bram, jag mål det vill vi ha. Jag mål i bram, jag mål i bram, jag mål det vill vi ha.